Tja, Itekar, jag tänkte slänga upp den andra episoden av Osprey med alla vapen, och i den här episoden är det med M16 A4, och jag har även låst upp guldiga vapen som jag sagt att jag skulle göra, för att ja, det är så det är den här serien, att jag får helt enkelt en Osprey med alla vapen, och alla assault rifle, SMGs och sniper kommer jag även ha i guld. Men jag vet inte hur det blir med Arsas och Dragno, för att jag tror faktiskt inte jag kommer att ta guld i Dragno liksom. Det känns lite nervöst, och jag kommer faktiskt Dragno eller Arsas kommer jag inte ta guld. Vi får se hur det blir med det, men i det här gameplayet får alltså två Osprey Gunners, men som ni såg så låg jag kanske på en 15-14 streak i början, men det är egentligen på grund av att det blev en sån här host migration, och jag filmade in från feature mode, så att det blir liksom att spelet liksom klipps i två olika filer i feature mode. Men jag tog bara med den här för att den andra filen var, den tog väldigt lång tid innan jag fick den första Osprey Gunner, och det var inte så kul att se på. Så jag tyckte det blev bra som det blev så här. Och jag har fått två Osprey Gunners i livet, och jag tror jag är ganska på en ganska nära på att få en assault mob, och det skulle varit riktigt nice. Men jag kallar, alltså om man ska köra med Osprey och få in två Osprey, så är det ganska svårt att prova just en assault mob, för att Osprey Gunner tar som tid, alltså när man har den luften, de inte skjuter ner den, så att det blir ganska svårt liksom att få en assault mob. Då skulle verkligen totalt kött den en bossen laget mellan killsen eller mellan Osprey'na, men det gjorde inte jag, för att jag kör med M16 A4, och då måste man köra ganska defensivt, för att det är inget vapen man kan rusha med, och jag måste köra med Scavenger och Hardline, så att det är ganska svårt liksom att rusha med den setupen. Men jag lyckades få upp på Osprey Gunner shot, jag hoppas ni gillar det. Men som jag sagt, så skulle jag gärna vilja haft en ny bakgrund till YouTube, för att det skulle varit riktigt nice om de fixar det. Jag har även en kompis på Skype som jag pratade med, så jag skulle kunna gjort det. Men om ni tycker det är kul att göra bakgrund så kan ni jättegärna göra något med det. Det är bara, det är om ni, eller ni måste inte, men ni behöver inte känna er tvungna, vad ska jag säga. Men det är liksom, det är upp till er själva, och jag kommer inte ta med dem heller, eller de som inte jag tycker är snygga, för att jag vill helt enkelt inte ha en ful bakgrund. Alltså, därmed inte sagt att alla gör ful och så, men till exempel man kille kanske skriver med paint och ful bara för bara för att retas med mig, så att det kommer inte ta med, men jag tror ingen kommer göra det. Så. Men jag tror faktiskt att min kompis på Skype kommer fixa ganska bra, och i det här gameplayet, de är rage quitter, eller jag vet inte om de är rage quitter, men de lever för att de blev ganska så nerköttade, och det var faktiskt riktigt kul gameplay. Jag fick 54 kills tror jag, och 2 deaths, och ja, de kallade mig hacker och så, men det var ett helt okej gameplay. Men jag tror faktiskt jag kommer slänga upp ett mob gameplay på kanalen, och jag vet inte riktigt hur det blir, för att jag har en hel del mob, så vill ni se mer mob så är det bara att stay tuned, eller vad man säger, för att det kommer komma upp mobs på den här kanalen. Men just nu är den här serien som tar mest plats på kanalen, men jag kommer ungefär lägga upp ett vapen eller en i taget, eller jag ska säga en episod om dagen. Men det är sommarlov, så jag har lite andra grejer för mig, till exempel jag är ute och har roligt och så, och ja, och är det så att ni vill spela med mig, så är det bara admin på Steam, heter Tronin61, och jag skriver det också i beskrivningen nedan, och det är väl så, jag tror jag har sagt så i varje episod, bara för att det är bara, jag vill att alla av mina subscribers ska kunna spela med om de vill. Men är ni så att ni kör på Xbox och så kan ni faktiskt inte spela med mig. Men jag har faktiskt funderat på att köpa ett Xbox, men min kompis jag skulle köpa det av har det varit lite strul med så att jag har faktiskt inte fått tag i något Xbox ännu. Men om det är så att jag får det, så kommer jag säga till om det, så att, men jag tror inte jag kommer skaffa en HD PVR och så, för att jag är inte alls bra på Xbox. Jag har faktiskt rent utav en noob på det, men jag vet inte om ni ser det, men uppe i vänster hörnet så är den här Fraps-saken, och det är så att jag använder Fraps för att det är riktigt bra program. Tyvärr så blir filerna riktigt stora, så att jag vet inte, jag funderar på att skaffa Sony Vegas och redigera filmer med istället för just Windows Live Movie Maker som jag använder nu, för att jag känner att Windows Live Movie Maker, det sänker grafiken väldigt rejält mycket eller bildkvaliteten väldigt mycket, så att Sony Vegas gör den kanske till och med bättre och så att jag tror faktiskt jag kommer börja använda Sony Vegas, och här ser att de kallar mig hacker och så, men det är faktiskt bara kul om de kallar en hacker, för att då det bevisar att man spelar bra och så, och att ja,
Men jag tror att min shop eller så blir nedskjuten så att jag tror att vi nu snart slutar så. Ha det allmänt gött och bye. Prenumerera gärna också. All den där skiten så. Ha det.